God morgon, god morgon. Hälsa familjen Novak från Venedig. Det är varmt och skönt idag. Ser vi Sebastian. Jag ska inte ramla i vattnet. Vi står precis utanför vårt hotell. Jag väntar på våra vänner. Här är vårt hotell. Alltså Åle. Det är lite mer utsikt. Här är vårt hotell. Ha det bra!